Hesar Hesar har nämligen sin Anton Östendörs sjön och så. Och han är finne. Han är finne, ja. Ja. Att Fingsli heter er ett juniorliv som heter Elite. Ja, och det är gott liv. Team Elite från Finland. Spurningar om det kommer få fram i åttet, men det här är gosigt ovalet, helt säkert. Samman borde vi ta över team som var junior när det har gått något i en i Bebeltsen. Ja, men det var öliga gåa. These gymnasts are Emma Merilainen, Rina Ruismäki, Ira Peivele, Anna Nitoaho, Jenna Turpela, Ita Kytönen, Olivia Yliuti, Janina Kaukoma, Maria Poljakova. Coaches are Kia Lotta Kusela and Heini Tuovinen. Choreographers are Anton Laine, Kia Lotta Kusela, and Heini Tuominen. We have the results for OVO team from Finland.